I den här genomgången så ska vi ta och gå igenom uppgiften. Då har vi första x plus y är lika med 5. Och sen så har vi x plus 2y som ska vara lika med 7. Vi har ett ekvationssystem. Har du glömt det här med ekvationssystem? Då går du in på dallasmatte.se och kollar genomgång på ekvationssystem. Vi ska nu lösa den här med hjälp av ersättningsmetoden och då måste vi titta om vi har något lika med, en variabel lika med, men det har vi inte i någon här, så vi måste först fixa det och då tittar jag på den här. Här kan jag lösa ut x, säger man, det vill säga jag vill enbart ha x kvar på vänster sida om likhetstecknet. Och det kan jag ju få genom att ta minus y på båda sidor. Det vill säga, nu kan jag skriva om detta ekvationssystem, x är lika med 5 minus y. Och sen har vi x plus 2y som är lika med 7. Där har vi ett ekvationssystem nu som vi kan lösa. För nu kan jag ta det här x:et här som jag har, x:et, och byta ut det i den nedre. För här är ju två stycken linjer och vi ska hitta skärningspunkten. Så jag tar detta, flyttar ner det hit och då kommer jag att få 5 minus y. Och sen så står det plus 2y som ska vara lika med 7. Och löser vi den här så får vi 5 minus y plus y. Då får jag ju plus y kvar som ska vara lika med 7. Och sen tar jag minus 5 och minus 5. Jag jobbar med balansmetoden. Har du glömt den, kolla dallasmatte.se. Och y är lika med då 7 minus 5 som är en, lika med en 2. Och där har jag med vart linjerna skär varandra på y-axeln. Det är en 2, men vi ska också räkna ut x. Och då utnyttjar jag den här där det står x är lika med 5 minus y. Det vill säga x är lika med 5 minus y. Men jag har ju mitt y här som är en 2. Så x är lika med 5 minus 2. Och detta är lika med 3. Det vill säga skärningspunkten mellan de här två linjerna är där x är lika med 3 och y är lika med 2. I B-uppgiften, då ska vi titta på y minus x som är lika med 5 och sen så har vi x plus y som är lika med 9 och lösa detta och då måste jag först lösa ut 1 och då tar jag den här och så skriver jag om den för jag tar plus x och plus x och då får jag y är lika med 5 plus x och sen den andra skriver jag om som den står, x plus y är lika med 9. Bara skrivit om det och nu kan jag ta y är lika med 5 plus x, det vill säga jag kan byta ut y i den andra mot det jag hade i det första. Så då har vi x plus och så byter vi ut y mot 5 plus x eftersom det står i den första är lika med 9. Den här kan vi lösa, x plus x, det är ju 2x plus 5 som är lika med 9. Och sen jobbar vi med balansmetoden som du har på min hemsida om det skulle vara så att du har glömt det. 9 minus 5 är lika med 4. Och 2 gånger x, det vill säga jag dividerar med 2 på båda sidor. Och då kan jag förkorta bort 2-erna och få att x är lika med 4 dividerat med 2 som är en 2. Här är mitt x. Nu ska jag räkna ut y också. Och då använder jag denna. Den här. Och där står ju y är lika med 5 plus x, det vill säga plus 2, för x:et var ju en 2a, så y är lika med 7. Det vill säga skärningspunkten mellan de här två linjerna är när x är lika med 2 och y är lika med 7.